Hej! Idag tänkte jag titta lite närmare på de här. Fudibiori, eller Fudibiori, hur man nu ska uttala det. Ett fint 8-pack här med penselpennor och jag har notebook ifrån Arch & Ollie med svarta papper. De här funkar ju jättebra på vita papper också. Men det är ju extra roligt att kunna använda på svart också. Jag är ju väldigt förtjust i det. Nu har jag provat de här lite innan. Så jag har tagit bort plasten som sitter runt om. Se om vi får ut allihopa. Asch då. Så. Nu vände jag på den där. Men jag tänker jag kan göra så här först. För dig som gillar bullet journal så kan du tänka dig även det här på ett vitt papper såklart. Rota efter en blyertspenna här. Så. Jag tänker mig en månadsframsida kanske. Gör en cirkel här så jag har något att gå på. Och sen brukar jag gilla, jag kanske inte ska ta grönt, för det har jag gjort en i grönt redan, så kan jag visa. Men om vi tänker oss en i lite sådana metallicfärger istället. En liten krans. Med en sån penselspets. Så kan man bara sätta ner sin lilla spets. Trycka till och dra och släppa. Så har man ett litet blad. Lägger de där så länge så kan jag flytta den här under tiden. Följer min lilla cirkel här. Börjar med silver. Kommer jag fylla på lite med guld och koppar. Kan man ju göra vilka färger man vill utav de här 8 fina som ingår. Väldigt täckande, fin färg. Det blir som ett litet lager så det måste få, jag vet inte om det syns här, men lite blött är det. Så man får låta det torka. Innan man lägger handen i. Annars det brukar jag vara expert på. Lägga handen i innan det har torkat. Tar jag kopparn här. Den är lite brun. Och som sagt, det här funkar ju jättebra på vitt papper också, så det spelar ju ingen roll. Tycker jag bara att det är så roligt att jobba med svart och även brunt papper. Och hur färgerna liksom poppar på ett annat sätt än vad de kanske gör på vitt, beroende på vad det är för färg och penna och sort och så. Och här tänker jag mig som en sån här första sida till en ny månad i en bullet journal. Fyller jag ut här med guld där jag tycker att det är lite tomt. Kanske gör lite, oj, det var ett konstigt blad. Både lite små och lite större blad. Ska ni få se, jag har gjort en i grönt också. Med lite blommor. Så då, vid varvet runt. Och så kan man ta någon färg och skriva med också.
Lila kanske. Vad ska vi ha för månad då? Ja, tar. Kan vi tänka sig att det är lite höstlöv eller någonting det här. Kanske vi gör oktober. Och då kan jag visa den här varianten också som jag har gjort innan. Med lite gröna blad och små blå blommor. Och så har jag då skrivit månadens namn med silver istället. Och så vill jag visa de fina färgerna. Svart, violett, blå, röd, grön, silver, guld och koppar. Jag har med alla här nu i. Den svarta är ju väldigt snygg på vitt också och annat. Den syns ju faktiskt även här. Eftersom det blir lite skiftningar mellan det ljusa och det mörka. Sen kan det vara lite läckert om man har en annan penna som funkar på svart. Någon sån här tunnare och gör outlines eller någon typ av skuggning på där. Så ja, det här är en rolig penna. Snygga färger. Täcker väldigt bra och funkar på alla papper. Så jag hoppas att du känner dig stugen att prova. Hej hej!